Oh, represent. ATK. Presentera. Yes. Moody röda linje. Moody röda linje. Ja. Ja. No. Yes. You can get first. Yes. We can get first. I gotta do this. Yeah. Yes. I gonna show them. Yes. Tell them. Yes. Blah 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 blah. Put your hands and follow me. In Instagram, Aston telling me. Put your hand when you follow me. Aston telling Instagram. Yeah. Yeah. I bring some milk. In my text room, it's beer. Yo, this is Shata Kanyama. He text me a message yesterday. Yes, we're chilling in my house, in my cribs, in my room. I have t-shirt, he have jacket, but he compresses hard now. Yes, I have no hair. Yes, this man have hair. Yes, I say to you, follow me on Instagram, you're gonna laughing on me. Yo, you know, laughing on me, you know, laughing on me, you know, laughing on me, yeah, get them, yes. Ska jag ta dem, visa hur vi gör det på röda linjen. Kicka typ allt vi gör timme efter timme. Jag kickar fucking bollen för jag är trollkaren. Håll det nere sen motherfucking dagen ett. Då jag föddes i Norsborg. Och vi håller det nere i Stockholms alla torg. Bror Ako han är deli från starten. Av den utrykningshotade arten. Bror jag är i farten med Aston. Bror du vet som Fidel Castro. Jag är deli Ako bror. Skiter i vad du tror eller vart du bor. Jag ska passa den tillbaka, vi ska visa hur vi gör det. Kör det, hela motherfucking Stockholm hör det. Okej, nu kör jag på svenska mannen. Yes. Okej, ja. Jo, det kan vara bra. Okej, lyssna noga. Ja, det är här, det är något att börja. Jag skojar bara. Och det är jag i... det är något att börja till, det är refräng här. Yes. Och det är jag i... Okej, ja. Det är jag igen. Mannen är tillbaka. Som sagt, skojaren här. Komikern här. Aston Mazia från röda linjen. Ni vet vad jag rappar. Jag rappar Adam. Det här är min broder sen vi var små. Barndomsvänner, inte ni vet. Yo, I do it in English for more funny. For my fan in Facebook. Yes, Aston Mazia here. He should talk to you and you listening. Yes, I have no business. I have my girlfriend. My girlfriend is good and I like her so much. Yes, you don't talk to her. I'm beat you. Yes. Yes. Is she nice? Yeah, this is my little brother. Eyo grabbarna i Alby, vi håller ihop. Så fort det blir ljuder, vi lägger det rop. 10 man mot dig, du har ingen makt. Du bajsar och tänker, du kommer få slag. Jag springer emot dig och bara ger centrum och dricker te. Ditt ansikte, den är klar. Och du har bara 3 tänder kvar. Wait. Det är mjölkar. Nej. Masken i av, helgon, så slås med aina barn. Jag säger till dem, kick ass, what's up? It's over.